Du lyssnar på Metanol, en Speedway-podd i samarbete med NordicBet, spelbolaget med det bästa oddsen på nationell och internationell Speedway. Stalllyktan, en av de mest anrika pubbarna i hjärtat av Örebro. Speedwaynyheter.se, Skandinaviens ledande nyhetssida för Speedway. Kickpunch.se, en av de skarpaste illustratörerna och designerna på marknaden. Hej och välkommen till Metanolen, Speedway-podd. Mitt namn är Anders Kjernersson. Det här är avsnitt 65 faktiskt nu, och nu börjar vi tugga igång. Vi har haft några riktigt intressanta avsnitt, och ni som lyssnar kanske förstår vart vi vill komma med de här avsnitten. Ja, vi har mött både Vetlanda, vi har mött Rospiggar. Det är nog dags för ett nytt lag, men innan jag presenterar det laget så ja, jag måste ju presentera min vapendragare Simon Nyman. Är du där? Ja, men ja, idag också. Ja, det funkar. Det är ju så skönt. Ja, fast som sagt, Skype är någonting helt annat än vad det har varit. Så verkar det funka. Och det är fantastiskt trevligt att vi har tekniken med oss igen. Så att, det är skönt. Ja, det känns som nybörjare varje gång. För att när vi ska starta igång Skype här och köra igång så... Ja, då är det uppdateringar och det nya funktioner och man ska trycka på andra knappar och ja, men det är ju fränt att vårt inspelningsprogram i alla fall hänger med uppdateringarna så att vi kan spela in oss. Ja, absolut, absolut. Mm. Det är det här med trepartssamtal som är nästa femma och hitta ytterligare förbättringar på så att säga, men jag tycker vi jobbar på och håller funktionaliteten uppe som sig bör. Och det vill bara köra på liksom. Ja, men det tycker jag. Och vi kan väl testa redan nu om trepartssamtalen fungerar. Och jag är otroligt glad att kunna presentera Mr. Smederna skulle jag vilja säga. I alla fall Ano 2017, Håkan Lindqvist. Tack. Trevligt att få vara med. Ja, jättekul att du tar dig tid att du är med. För att jag vet att du har ganska hektiskt schema just nu här framför dig. Ja, det är ganska mycket nu. Jag var i Norge i helgen och gjorde deras premiär i fotbollsligan. Elitserien som heter där. Sen var jag hemma en dag, så nu har jag åkt till Falun och ska göra skidspelen här. Mm. Världscupavslutningen. Sen drar ju fotbollen igång för fullt. Superettan och ja, det finns att göra. Plus att man är fullt upp med speedwayen också. Ja, och jag måste bara förtydliga här. Du säger att du var med, eller du är inte med på plan, eller du är inte med och åker skidor, du gör någonting helt annat. Nej, jag sitter i produktionsbussen, så vi gör internationella signalen till hela världen. Det är ungefär det jag jobbar med. Låter ju sjukt fränt, måste man säga. Ja, man har ju varit med ett tag. Jag har gjort 10 OS och ett antal fotbolls-VM och friidrotts-VM. Jag har hållit på i 30 år nu, så man är väl lite rutinerad. Men jag tycker det är otroligt kul att fara runt i hela världen och se så mycket. Ja, det förstår jag. Det låter inte ett dugg tråkigt. Men din roll då i den här produktionsbussen, är du bildproducenten eller är du kameramannen eller är du den som intervjuar? Eller vad är din roll? Ja, det är ganska blandat faktiskt. Ibland är jag bildproducent och ibland så kör jag repriser och ibland är jag fotograf. Okej. Okay. Okay. Mm. Ja, och din roll nu i Falun då inför världscupavslutningen i skidorna? Nu kommer jag köra repriser. Du kör repriser. Ja, är det något av de här jobben som har lite högre status än de andra? Nej, men det är klart. Alltså, bildproducent är ju högre. Liksom. Ja. Jag producerar ju ändå... Jag tror jag producerade Speedway i 8 år åt C-more och TV4 innan jag var ordförande då, 2013. Och då gick det inte, eller då, när vi gick upp till elitserien 2013 ska jag säga, då gick det inte att kombinera helt enkelt. Okay. Var det för att det var jäv på något sätt eller var det för att du inte hade tiden? Nej, jag ville ju liksom vara på Smedernas matcher och styra runt där liksom åt... Och det fungerar ju inte. Liksom. Du kunde inte sätta en tv-buss någon annanstans och göra produktionen.
Var det tufft beslut att välja där mellan att producera sporten eller att representera sporten? Ja, men det är väl klart att det är ett tufft beslut. Man lämnar bort någonting som man, ja, som man tjänar pengar på mot och jobba ideellt. Mm. Ja. Det sätter ju saker i perspektiv liksom. Ja. Men ja, när du lämnar bort det som du tjänar pengar på i sånt här läge, var det, alltså jobbar man heltid med för ett tv-bolag eller för en tv-kanal som producent också, eller jobbar man liksom för någon viss sport, eller hur funkar det? Nej, jag jobbar ju med bara sport. Jag har ju valt att jobba med sport för nöje tycker jag tar för alldeles för lång tid och det är mycket reparation eller depressioner. Så sport är liksom, det händer nya saker och olika saker hela tiden liksom. Men det som jag jobbar med allting liksom, alla olika idrotter och turneringar och sånt där, så alltså det är inte hela man ger bort. Jag ger bort speedwayen bara. Alltså det var i tisdagen liksom. Det var väl kanske 20 jobb på ett år kan man säga. Ja. Så att du hade ändå liksom, du släppte speedway, men då har man ändå andra produktioner samtidigt under samma ja, år så att du har andra jobb samtidigt. Jag producerar fotbollen åt Simar till exempel och ja. Lite sådana grejer. Ja, det låter som att, och jag vet ju, jag har ju följt dig och jag har ju faktiskt nästan skapat en slogan eller vad man nu ska säga om Håkan Ringqvist. Men hur den här mannen får ihop 24 timmar på ett dygn, jag har lite att lära av dig. Jag tycker att mitt dygn tar slut men ditt bara fortsätter. Ja, det är många som säger så hela tiden. Ja, det är så. Eftersom jag har det, sen har jag ju liksom 8 andra företag att hålla rätt på också. Ja. I olika branscher. Och sen lite ideellt arbete på det. Ja, fast nu är det inte ideellt riktigt. Nej. Nu har jag ju en anställning, en halvtidsanställning hos medierna. Ja, och det kommer vi komma till alldeles strax. Men innan vi går in på Smederna 2018 då, så måste vi ändå blicka tillbaka i backspegeln och titta på vad som hände 2017. Och ja, jag vet att du sa, jag tror att det var vid upptaktsträffen på Friends, men jag ska låta det vara osagt. Men någonstans i den här vevan så sa du i alla fall att vinner Smederna SM-guld 2017 så kommer jag avgå som ordförande. Ja, jag sa väl när Smederna vinner SM-guld 2017, så kommer jag kliva av som ordförande. Ja, berätta lite mer. Alltså, det blev det tidigare än tänkt. Nej, alltså, målet var ju att vi skulle vinna 2017. Då. Mm. Det är ju klart att jag gick in med den inställningen. Då, men det gick väl lite över förväntan egentligen. Ja, med tanke på serielunket, där imponerar ni ju inte nämnvärt i alla fall. Nej, det gjorde vi väl inte. Vi fick inte ihop det riktigt. Och sen med Lagotas avstängning där så gjorde vi inte saken bättre. Nej. Men sen kom ju Lebedev igång ordentligt. Mm. Så, och jag tror att vi fick en väldigt skjuts av den här grejen. Att, ja, våran toppförare där, det var ju liksom största idolen då. Som körde, eller våran största stjärna då. Mm. Som vi bara varit av med helt plötsligt. Och då var det liksom bara, ja, alla drog sitt strå till stacken och liksom lyfte sig, helt enkelt. Och det där är ju väldigt intressant, så det är ju någonting man kan se inom flera sporter, att när stjärnan väl kliver åt sidan eller på något sätt försvinner ifrån laget, så höjer det de andra, och det var ju verkligen det ni gjorde. Ja, det vart ju där. Alltså, det vart en otrolig sammanhållning helt plötsligt. Det är klart att vi har haft jättebra sammanhållning i laget och hela tiden. Då, men det här vart något extremt. Jag har nog aldrig varit med om en sån. Ja, det säger ju liksom förarna själva att det var otroligt trevligt att komma till laget. Liksom. Mm, mm. Men om vi backar några eller någon månad där då, när beskedet väl kom om Lagutas avstängning, skriverierna, pressen på dig som ordförande, hur tacklar ni det här i klubben? Nej, men alltså det var ju ganska, han är ju så otroligt omtyckt i liksom hela Eskilstuna och i laget och allting,
Så det vart inte så negativt som jag hade räknat med. Liksom. Det är liksom, det bara liksom rann av egentligen, kan man säga. Mm. Jag vet att det var skriverier om, och det var mycket åsikter från både den ena och den andra lagledaren, huruvida ni skulle få ersätta Laguta mot en annan förare och vad som gällde då i det här så kallade dopingfallet. Ja, det var det ju helt enkelt. Men det var ju, vi gick ju i regelboken och det var väl Svema som bestämde vad vi fick göra och inte göra helt enkelt. Mm. Men visst var det så, om inte jag minns helt fel, att det kom ett beslut, eller det kom i alla fall ett uttalande som sen ändrades på? Eller hur var det här? Ja, det kom ett beslut och sen tog jag det en vända till och beskrev vad som stod i regelboken helt enkelt. Och då ändrade sig Svema. Mm. Ja, eller det gick väl till deras jurister och sen fick de tolka det i sin tur. Och ja, det var lite, tog lite tid där, men vi fick väl igenom det till slut. Mm. Och... Men hur var, förlåt Anders, du är inne på ett spår här, men jag måste bara få... Hur var det när, alltså för det man jämförde mot, jag vet inte, det var väl Ando som var inne lite grann och pratade, men var ju Darcy Ward och hans avstängning. Men visst var det så här att ni fick göra någonting som piraterna inte fick göra när Darcy blev avstängd? Ja, det var väl någonting, det kommer inte jag exakt hur det var, men det är ju en gjorde ju en regeländring efter det. Ah, okay. På något sätt. Ja. Det var väl där de gick på. Mm. Mm-hmm. Ja, och visst var det så att ni hade lite is i magen där i alla fall med att nyanställa förare? Ja, vi höll oss ju ganska lugna för vi laget körde på så pass bra helt enkelt. Mm. Så vi avvaktade lite och se till att vi fick in rätt förare helt enkelt. Mm. Och rätt förare, det var det ju med facit i hand. Ja, men det var ju inte, det var inte Lebedevs som kom in då. Det var ju liksom Leo Madsen. Mm, jo, jag tänkte just på Madsen. Och ja. Nu tittar jag gärna på finalen. Folk som inte får, ja. Det är folk som inte får ihop det där riktigt. För att de tror att det är Lebedev som vi ersatte. Men vi bytte ju ihop mot Pavel Przewski. Ja. I fönstret. Ja, och när ni väl tog det beslutet då, det var ju ingen dålig förare ni valde att ställa åt sidan. Nej. Det är ju klart det inte var. Men Pavel hade ingen bra säsong då, helt enkelt. Så det var ju liksom lika bra. Man var ju tvungen att byta förare liksom. Det är ju så, det är ju sporten. Jag vet att du jobbar tätt ihop med dina lagledare i Jerker och Jarl här. Men när ni väl kom fram till det här beslutet att okej, vi satsar på det här laget istället. Hur mycket mandat har du där? Eller är ni tre tillsammans? Eller hur funkar det där? Det är ju, egentligen är det ju Jerker och Jarlen som styr det där, helt enkelt. Jag har ju mer hand om det ekonomiska och hur vi ska bygga det. Liksom. Men det är klart jag är inblandad på ett sätt. Då. Men i största del så är det Jerker och Jarlen som gör det mesta. Mm. Och när det väl var dags för slutspel som ni tog er till och ja, ni hamnade väl på en femte plats där i elitserien och det skulle vara dags för slutspel och ja, det fanns ju en del attraktiva förare på marknaden och lotten föll i alla fall på Leo Madsen. Nej, men det var väl lite plan där också för att vi vet att han har kört bra i Vetlanda. Så ni visste att en final i Vetlanda, det kommer vi köra? Nej, men alltså, men förr eller senare skulle du få möta dem, helt enkelt. Mm. Och det är ju egentligen det svåraste laget att rå på bortaplan, helt enkelt. Ja, absolut. Sorry. Så det har vi sett. Han har ju även körde inte han i Masarna 2016 också, så jag kan tänka mig att det kan ha varit också en bidragande orsak för Masarna eller Vetlanda. Visste ni att ni skulle få möta om ni gick vidare från kvartsfinalen? Ja, precis. Ja. Mm. Nej, men lite så var det också. Men vi testade honom en match och då floppade han ju helt och hållet. Sen fick han ju stå över om det var en eller två matcher. Sen kom han ju tillbaka igen. Hur var det? Fick han stå över enbart på grund av prestationen eller floppen? Ja. För det var väl en poäng i mål eller något sånt där för mig. Ja, nej, men det var eller var det på grund av skada också?
Mestadels var det väl egentligen prestationen. Han skadade sig lite grann i, om det var axeln eller armen eller någonting. Men när han sa att han hade skadat sig lite grann så valde vi egentligen bort honom där. Mm. Och byggde på det laget vi hade. Mm. Tittar vi lite på... jag fick ju äran i alla fall av att vara med och se både kvartsfinalen och semifinalen och finalen i Eskilstuna. Men om jag blickar tillbaka, det jag minns som något av det starkaste ifrån alla de här tre matcherna, så är det nog kvartsfinalen när jag gör en intervju med en riktigt frustrerad Jerker. Ja, man har gjort en kanonmatch egentligen mot Dackarna, men Dackarna hade två gubbar som presterade något så kopiöst i Dudek och Fredrik Lindgren. Och det gjorde ju att resultatet skrevs till 46-44, och där var ju ni uträknade, för ni skulle ju aldrig kunna ta det här borta mot Dackarna. Nej, så har det väl egentligen varit hela resan. Det är ju liksom ingen som har trott på oss. Men sen har vi liksom gått ner och vänt. Mm. Och vi hade ju liksom, egentligen hade vi en riktigt bra förare. Och det var ju, han plockade ju fullt där nere. Mm. I princip. Mm. Matej Chaga då. Det var ingen som rådde på honom där nere. Och det var ju liksom egentligen där vi vann på. Mm. Men min, när jag analyserade den här tisdagens match, när jag satt i bilen på vägen hem, så tänkte jag att det här kommer aldrig gå för Smederna, för att frustrationen hos Jerker och frustrationen hos förarna kommer inte leda till tändvätska. Men ack så fel jag hade, det var ju exakt det jag gjorde. Hur fasen laddade ni om laget? Det är ju, ja, men Jerker är otroligt duktig på att tagga upp grabbarna och få allting och få det liksom. Han är duktig på att prata med dem och säger till. Och... Mm. Nej, men vi har byggt en lagkänsla som jag liksom inte har upplevt tidigare. Särskilt i Speedway då, som är en individuell lagsport. Mm. Så de har extremt bra jobb gjort. Mm. Men hur alltså, nu kanske du är fel person och det blir mer Jerker egentligen att fråga. Men hur har man gjort för att lyckas med det här? Eller är det ett hemligt recept som ni inte avslöjar? Nej, jag vet inte vad det kan vara. Men Jerker är ju duktig. Han tar fram det bästa ur alla förare. Och han liksom ser inga stjärnor eller någonting. Alla är jämlika i laget och alla hjälps åt. Så har det ju varit liksom, att alla har ställt upp för varandra. Liksom, man har ju sett liksom, att Kägar har meckat på Linus hojar och hjälpt honom med motorer. Och, ja, det har varit extremt bra lagkänsla. Mm. Mm. Ja, häftigt. Ja, vi kan ju fortsätta lite resan då. Det gick väl i alla fall mot Dackarna och ni lyckas till och med vinna mot dem på bortaplan och i och med det säkra en semifinalplats. Och ja, där stod väl en av giganterna mot er, Simon Nymans Masarna. Det var lite samma visa där egentligen. Det här skulle ju inte gå. Men berätta om urladdningen. Det var lite dit jag ville komma i alla fall. Nej, men urladdningen, det var ju egentligen så. Vi träffas ju på en krog hemma då. Och sen satt vi och kollade igenom massor med Masarnas hemmamatcher helt enkelt. Mm. Där föraren liksom såg spårvalerna som de gjorde hela tiden. Mm. Och det var ju liksom då. Ja, men då kände ju föraren att ja, men det här blir inga problem. Det klarar vi av. Och det var ju då vi åkte upp och Magda helt enkelt. Mm. För det är ganska kontroversiellt, men alltså ganska förvånande. För det var ju inget lag egentligen som hade varit närheten av Masarna på hemmaplan på hela säsongen. Och inte heller egentligen året före. Så att, jag tror det var Masarnas första förlust på hemmaplan det året. Det var ju en kross liksom. Ja, men jag tror ju att ingen har liksom varit uppe liksom, och läst på hur man ska köra på banan. Det är liksom ingen som har tagit tag i det. Vi satt och kollade hur många hit som helst och såg hur deras förare gjorde. Liksom. Mm. Ja, jag vet ju Kim Nilsson till exempel hade ju patenterat innerspår där. Vilket jag antar att ni smeder såg ganska snabbt när ni började kolla på de här filmerna. Ja, men det är väl klart. De gick väl in och stängde vissa... Ja.
vissa spår då som de är vana att ta. Oftast var det liksom den som stod på bana 1, han flyttade ut hela tiden liksom. Och så trean kunde smita under när de körde på det sättet. Och visste man om det så, ja, så gjorde man ju liksom tvärtom. Då slog man kanske av som tvåan och sen gick under själv istället. Men är det inte sjukt att man inte, alltså, för det jag upplever att du säger är egentligen att förarna inte förbereder sig för match som standard. Alltså, jag tänker till mig själv, om jag hade varit förare och kommit till en bana så hade jag gjort allt jag kunde i förberedelseväg för att förbereda mig på den banan jag ska köra på. Och därmed också då, som ni gjorde i det här fallet, kolla på videoklipp från hemmalagets matcher. Se hur förarna som kan banan åker där. Borde inte det vara liksom en standard förberedelse inför en match för en förare egentligen? Jo, det är klart, men jag vet inte, det är väl aldrig någon som har sagt till dem att göra det så. Ofta så är det ju som att förarna kommer till match, till banan. Det är inte så att man träffas dagen innan eller någonting, eller genomgång på träningen som man har i alla andra sporter då. Så speedwayn är ju väldigt speciell där. Så det är egentligen, man får väl se det som tränarens uppgift och ja, se till att laget är förberett när man kommer till matchen. Ja, nej, det är ju fantastiskt och det gav ju resultat. Det såg man ju direkt där på mot min lycka då, men nej, men alltså man blir ändå fascinerad över idrotten och hur det helt plötsligt kan svänga runt så enormt som det gjorde där. Och det, men det, som du säger, det finns ju vissa förklaringar som är väldigt tydliga som jag upplever då. Ja, sen var vi var ju inne i ett stim redan då liksom, att det började ju gå bra för alla förare liksom, och alla lyfte sig hela tiden. Och Matej Chaga var ju extremt bra den matchen också. Ja, det var inte många tappade poäng på honom första 3-4 matcherna i slutspelet där, om jag minns rätt. Nej. Det var en guldklimp. Kommer du inte ihåg, Simon? Ja, just det. Du tjänar pengar på den här kameran. Den matchen vid en månads tid. Både greppen och serier. Ja, han var ju riktigt hård. Riktigt bra stim där ett tag. Och, ja, gäller att toppa formen, så att säga. Men, det är väl dina Apple Watch, Anders? Ja, bland annat. Ja. Men ja, i alla fall när ni summerade semifinalen där så stod ni i ett slutspel mot, som vi precis har varit inne på, hemmastarka och oerhört hemmastarka Elit Vetlanda. Känslan inför semifinal när du tittar ut, blickar ut, det är 5 minuter kvar. Du har över 8000 förväntade människor i publiken som bara vill se er prestera, och så går det väl lite grus i maskineriet för kanske första gången under det här slutspelet. Jo, men det är väl klart, alltså 8000 pers första finalen på, ja, sen 2003 egentligen. Och det är klart det blir spänning bland förarna liksom. Alla blir nervösa. Vi var väl inte riktigt där. Vi tar väl kanske 2 eller 3 hitsegrar under hela matcherna. Annars kör vi liksom. Så det, jag tror att, nej, men det vart lite nervöst där, kan man väl säga. Men där hade ni inte heller någon vecka att ladda om, utan det var back to back så att säga. Om jag inte minns helt fel så kör man väl, körde vi inte finalen dagen efter, eller hur? Ja. Ja. Och där hade ni några timmar på kvällen. Cyklarna ska göras rena, de ska servas upp, de ska fixas. Vad hände från sista heatet, heat 15, fram till första heatet i Vetlanda? Hur jobbar ni där? Nej, men det var väl så att nu var det, hade vi inga förlorare. Vi var liksom, nu var vi underdog ordentligt igen. Så och komma ner dit och liksom att ja, det går som det går liksom. Man behöver liksom inte vara orolig för någonting liksom. Och sen hade vi ju Leon Madsen med oss som gav otroligt bra råd till grabbarna hur de skulle hantera på banan helt enkelt. Men är det verkligen så enkelt? För det här blir jag lite frustrerad över att höra. För att vi har ju haft förare som har kört otroligt bra i Vetlanda i många, många år. Och så byter man klubb och man hamnar i en annan klubb. Om det är så enkelt att han bara kan säga en sak
sätt på de här dreven, kör med det här bakhjulet och den här tändningen, så kommer ni ta 3 poängare. Det måste ju vara någonting mer, eller? Ja, det var ju... För det första var det inställningarna. Och för det andra liksom förklaran hur man skulle ta i första kurvan. För att det känns som man håller in den. Men då kommer ändå en vetlanda förare och tar in den. För det är så stor yta när det kommer ut på andra rakan där. Mm. Samt att vänta med att rulla fram till tejpen helt enkelt. För att det är så mjukt, den här sanden som de har. Så det sjunker ner lite grann. Okay. Och det tappar du ganska mycket på. Mm. Är det så små marginaler menar du? Så att cykeln hinner sjunka några millimeter till i ett spår som gör att du inte kan klippa starten? Ja, om det är tillräckligt blött där så kan det vara så, helt enkelt. Mm. Jäklar. Det är lite form av, vad säger man, kvicksand alltså. Ja, men den är ju väldigt mjuk, den banan. Mm. Särskilt i starten när de river upp den ordentligt. Så. Mm. Det är ju som en sandlåda, helt enkelt. Mm. Ja, känslan då när matchen avgörs och ni står där som SM-segrare, guldkandidaterna, eller guld, ni har guldet säkrat. Jag har ju sett filmer ifrån det här och tyvärr var jag inte på plats själv, men ja, ni var rätt nöjda där, va? Vi var väldigt nöjda, kan jag säga. Ja. Nej, men det var extremt lycka och vi åkte ju hem på kvällen där. Och det var ju fest hela tiden hem till Eskilstuna och fest på natten och sen var vi på torget och vart firade. Alltså, ja, man ska veta liksom att det via liksom Facebook och lite sånt där så samlade vi liksom 3-4 tusen på torget klockan 12 på dagen efter. Mm. Jag följde er live, för det sändes ju live också via någon av, var det Mittnytt eller något sånt här som sände, eller någon nyhetskanal, va? Ja, det var Eskilstuna-Kuriren. Ja, så kan det vara. Ja, ja, så det var många som såg det live också hemifrån. Ja, fantastisk känsla måste det vara. Och ja, det var otroligt häftigt. Det kändes som att ni tog inte ett SM-guld för Smederna, ni tog ett SM-guld för hela Eskilstuna. Ja, men så är det ju. Alltså, det är ju ingen som i någon större lagsport så är det ingen som har tagit SM-guld sedan vi tog SM-guld för 40 år sedan. Nej. Helt enkelt i Eskilstuna. Nej. Så det var ju liksom, ja, hela stan slöt upp helt enkelt. Mm. Ja. Ja, och sen var det fest i dagarna 3 har jag hört. Ja, det fortsatte ju helt enkelt. Och sen har det väl fortsatt egentligen hela vintern. Sen dess. Och det är nya priser. Och, ja, det är nytt pris på lördag då. Där Jerkerialen ska ta emot Eskilstuna statuetten då. Ja, och det var inte så länge sedan som ni hade en intern gala så att säga. Någonting, en guldfest. Nej, vi hade en guldfest i januari, 20 januari tror jag. Där alla förare dök upp. Det blev en lyckad kväll. Det har varit väldigt lyckat. Jättetrevligt. Ja, det gör vi gärna om i höst har vi planerat. Ja. Jag tror att vi är två som säger emot det. Ja, om ni ska göra om den här resan, och jag vet att du har pratat eller du har nämnt namnet flera gånger, så får det mig osökt. Jag måste ändå ställa frågan och fundera lite. Du säger själv att Sagar var tungan på vågen som fick vågen att slå över till eran sida så att säga. Nu har ni valt att utesluta honom från laget och satsa på annat material. Ja, det vart väl lite så. Det handlar lite om ekonomiska skäl och det handlar mycket om hans snitt. Problemet var ju liksom att vi hade ju signat Lebedev, så vi tror ju på honom och vill ha honom kvar. Han hade ju 2-årskontrakt eller kanske kontrakt redan för det här året då. Och sen kom ju Fredrik in. Och Fredrik tackar man ju inte nej till, helt enkelt. Nej. Och då fick inte han plats. Det var väl den största anledningen egentligen. Mm. Ja. Hur tog han det här? Väldigt bra faktiskt. Vi har haft väldigt bra dialog om allting.
Och han valde ju också lite själv att han ville ju gå upp i ersättning för att han ville egentligen köra mindre, helt enkelt. Mm. Han ska väl alltså, han ska köra GP och han ska köra Polen. Sen kommer han kanske köra någon match i England nu, som jag såg att. Sen ville ju han vara hemma egentligen i Slovenien. Mm. Ja, det går mer och mer mot det, tycker jag, på alltså förare i lite senare skede av karriären framförallt, att de vill köra mindre och mindre speedway. Är det någonting som du märker även på andra förare att det pratas mer om det, eller är det, vad ska man säga? Jag tror att man blir ju mer bekväm med åldern och man skaffar familj och man vill vara mer hemma. Mycket är ju det, helt enkelt. Han säger som att händer det någonting i laget, det är klart att han kommer hit och kör för oss. Så det är inga problem överhuvudtaget. Mm. Nej, men det är ju alltså skönt att ha den relationen även när man avslutar ett samarbete. Så man kan ha en sån öppen dialog efteråt. Men ja. jag tänker just på det här. Som man pratar förr och till viss del även nu om att du måste köra i Sverige och England och Polen och gärna Danmark. Och liksom, du ska köra varje dag, då presterar du som bäst. Men sen kommer man då till... Liksom, är det en gräns när man känner att nu är jag färdig tränad? Nu, jag blir inte bättre än så här, så nu kanske jag är lite mindre och ändå håller samma nivå? Eller vad... Eller nej, det, sänker alltså, de nivån utan att tänka sig för? Nej, men det är väl klart att för det första har du byggt upp en jätterutin då. Det är som allting annat. Och då krävs det inte lika mycket för att liksom träna. Du behöver inte köra lika mycket för att hålla samma standard, helt enkelt. Och sen blir det ju att du vill vara hemma mer med familjen, helt enkelt. Mm. Och givetvis, det kan ju också få dem att må bättre och därmed prestera bättre. Så det... Ja, men allting handlar ju om, alltså, mår du bra, då presterar du mycket bättre, helt enkelt. Än att du är helt slutkörd och det fungerar inte i klubbarna och det är strul och allt möjligt. Och då blir det, det blir inte bra, helt enkelt. Nej, men om vi blickar lite framåt, när vi pratar bara bakåt, det finns ju massor att prata om med Smederna 2018. Ni kom ju ut i en helt annan roll här nu och nu är ni liksom de som ska försvara det här SM-guldet. Först, vi tittar lite på laget. Intressant lag ni ställer på banan. Ja. Riktigt bra lag. De flesta har ju kört ganska många säsonger i Smederna nu. Så alla trivs ju otroligt bra. Men vi har fått upp ett bra lag. Det är väl Shagar som saknas där. Och hade inte det snittregeln då, som jag tycker egentligen att man borde ta bort, funnits, så skulle han också vara med i laget. Den där öppnar ju upp en fråga igen. Alltså, jag måste ju ta den igen. Jag tar den nästan varje gäst vi har här. Men, och jag får bara mer bevis för det. Jag tycker varje lagledare och varje gäst vi har med oss säger samma sak om snittregeln. Hur kan den då fortfarande finnas kvar om ingen gillar den? Ja, det kan inte jag svara på. Men jag är ju emot den överhuvudtaget för att... De säger att det är ekonomiska skäl och allt man vill ta, men det är skitsnack. Ja, men det är väl skitsnack. Du bygger en budget och sen får du rätta dig efter den. Liksom. Så bedriver jag mina företag i fall. Man håller sig igenom budget, helt enkelt. Och då har man inte råd att handla för mer än vad man har i plånboken, helt enkelt. Och så säger också alla lagledare / sportchefer vi har med oss i podden. Och ändå är det klubbar varje år som hamnar i skiten. Ja. Vi hade Ando med oss förra vintern och han sa också så här. Och ändå sitter praten ekonomisk skit efter den här säsongen och åkte ur. Nu kan inte du svara för Ando, såklart. Men alltså, man blir förvånad. För det är mitt argument också. Alla är vi sunda människor. Det finns ingen som övertrasserar sin privatekonomi. Men en klubbs ekonomi kan man övertrassera. Jag får inte heller ihop det där faktiskt. Jag kan inte riktigt svara på det här. Jag vet ju vad Smederna gjorde när inte jag var med de två åren. Eller ett och ett halvt åren. Jo. Vad var det nu vart.
Nej, men alltså, jag vet inte om man får storhetsvansinne om man tror att nej, men köper in den här föraren eller gör det här och så kommer det som liksom 300 extra och det är 300 betalande och ja. Mm. Eller hur man räknar liksom. Men jag har ju satt min budget. Jag räknar ju alltid, ja, vi räknar med 1000 betalande årskollar helt enkelt. Mm. Men är det så när jag har räknat inför 2017 eller? Jajamensan. Eller 2018. Okej. Okay. Det är ju helt fantastiskt. Ja, det, och ja. ni har grönt på sista rad då, i budget. Ja ja. Ja ja. Visst. Mm. Vi har ju sänkt våran förra budget egentligen det här året mot förra året. Mm. Det är ju helt fantastiskt. Ja, vi har ju hört alltså mindre klubbar inom situationstecken då som har haft ganska låg status under 2017, ekonomisk kris och allt möjligt. Där har man budgeterat med 2-3 ungefär. Ja, ni har tagit ett SM-guld, ni hade 8 500 eller någonting sånt på er final och ni budgeterar med 1000 för, eller 1000 åskådare och ni får ändå ihop kalkylen. Måste ju fråga i alla fall, vad gör ni rätt? Vad gör de andra fel? Det kan inte jag svara på, jag har ingen aning. Helt enkelt. Det gäller ju att hålla, för det första gäller det att hålla ner utgifterna på allting egentligen och se till att det blir mycket intäkter. Mm. Jo, det låter ju jättelätt. Men jag kan tänka mig att det inte är lätt att budgetera ett speedway-lag heller där man har förare som åker poäng. Alltså på poängpengar. Jo, men alltså jag räknar ju på att jag har satt upp allting. Så det är som att vi tar 46 poäng per eller varje match då. Mm. Mm. Ja, det är klart det kan diffa där att du kan ha väldigt otur. Då, liksom, men ofta så hamnar du där någonstans att du tar 46 poäng då. Liksom. Du tar 50 vissa matcher och du tar 40 vissa matcher. Då. Mm. Så det är och det är det som jag har räknat på. Och det har ju stämt varje år som jag har räknat. Att oftast så handlar det mycket lägre. Egentligen. Häftigt. Men räknar du generellt då, alltså fel när du, alltså, du har sett att hamna lägre. Räknar du för mycket poäng på dina toppförare och för lite poäng på dina sämre förare då i ett sånt skede. Jämfört med hur du sen slår ut i verkligheten. Ja, men det är väl klart man lägger på mer på toppförarna. Men nu det här året så har ju liksom inte toppförarna levererat. Särskilt inte. Schäger levererar ju liksom inte under hela säsongen och Lagota vart vi av med. Så det är klart att det har varit mycket billigare. Mm. Ja. Hur hanteras en sån sak som Lagota förresten? Alltså påverkar det klubben på något sätt ekonomiskt? Inte kanske, nu tänker jag, alltså mer böter och sådana saker att man har kört med en dopad förare som klubb? Nej, eller blir straffet enbart? Nej, ingenting. Så straffet är bara privat, liksom personligt? Ja. Mm. Nej, men det är, jag tror att man kunde bli av med, man blir av med hans poäng, tror jag att det var. Ja. På de matcherna. Men det gjorde ju ingenting för att vi vann de matcherna ändå, helt enkelt. Mm. Även fast de plockade bort hans poäng. Men en poäng mot indianerna, vill jag minnas. Ja, precis. Ja. Ja, för det var väl någon match där ni hade vunnit, men då hade inte han tagit så mycket poäng. Va? Sen var det nej, men det var väl mot indianerna den matchen. Och sen de andra matcherna hade vi förlorat, tror jag. Aha. Ja, precis. Så det gjorde ingenting heller, liksom. Nej, det gav inget utslag, liksom. Nej. Nej, otroligt intressant att prata ekonomi. Det är sällan, alltså vi kan ju sitta oftast och sväva runt och tycka att det här är ju skit med ekonomi. Men nu har vi ändå fått lite insyn i hur ni i Smederna tänker. Och jag tycker att det här är någonting som man skulle kunna prata i timtal om. Jag tycker det är häftigt gjort. Budgetera med 1000, jag är så sjukt imponerad. Budgetera med 1000 åskådare och få ihop kalkylen i ett speedway-lag. Då det är många teser som jag tycker fallerar när man hör andra klubbar säger att det beror på att förarna kräver för mycket lön eller det kommer för lite folk eller alla de här grejerna. Ja, alltså fasen Håkan, sitter du på facit för att rädda svensk elitserie speedway? Nej, jag har ingen aning, men det är så jag räknar och sätter mina budgetar. Det är så jag gör i mina företag helt enkelt. Att, ja.
Ja, men budgeterar blir det inte. Nej. Jag måste bara en fråga till där. Men alltså, budgeterar du då alltså, för jag antar att mycket stor del av intäkten då är sponsorpengar. Budgeterar man även där lägre än vad man sålde in det för i fjolåret, eller budgeterar man högt där för man räknar med att SM-guldet nu kommer ge bättre klir i kassan sponsormässigt, eller? Nej, jag har satt exakt samma som jag satt förra året i 2017. Mm. Nådde ni den siffran 2017 som ni hade budgeterat? Ja, vi överskred den ganska rejält. Mm. Och något som jag vet att ni överskred också, det var ju intäkterna på merchandise, alltså prylar, smedsaker. Jag vet att jag pratade med din kollega och gode vän Johannes Wahlberg, och han skickade en bild till mig när han satt och packade ett paket. Det var muggar och det var mössor och det var allt möjligt som ni sålde in tack vare SM-guldet. Hur mycket extra klir i kassan gav det här SM-guldet, om du på något sätt kan liksom spreta isär det? Ja, om man, ja, det är jättesvårt att räkna, men alltså, jag skulle tippa på att det har gett en 2-3 miljoner. Om man räknar med det här vi har lyckats med och sålt i sponsring till det här året. Fantastiskt. Om vi nu ska beta ner det här. Det finns många klubbar i Sverige som jobbar hårt med det här. Men på något sätt så tycker jag väl ändå att smederna för några år sedan gick i bräschen med att tänka lite annorlunda och tänka lite nytt. Och det var väl när du kom in efter de här hårda åren som man hade skuldsatt sig. Och sen måste jag även ge en eloge till Rospiggarna som också där jobbar stenhårt dag och natt, skulle jag vilja säga, med just det här med att tänka lite nytt och tänka lite annorlunda. Och jag vet ju att ni i smederna, ta bara den här tv-skärmen till exempel. Ni väljer att mosa upp en av de största skärmarna som har tillverkats i norra Europa, och den sätter ni på en speedway-oval. Ja, men det är lite av så jag jobbar, att det ska vara en upplevelse. Det ska inte bara vara speedway-banan. Liksom. Det ska hända någonting. Det kommer hända ännu mera grejer i år, kan jag säga, på ovalen. Då. Nej, men alltså, det måste ju vara en upplevelse. Folk går inte bara egentligen och kollar på speedway. Liksom. Det är klart att de trogna går dit, men vi måste locka mer folk, och ju mer värde du får för att vara på arenan och ju mer det händer, ju bättre blir det helt enkelt. Mm. Ja, berätta mer om det. Jag vet att vi hade ett samtal, du och jag och Håkan, i somras här när jag besökte er. Jag tror att det var indianmatchen mellan smederna och indianerna, och då höll du på, det var inte klart, men du höll på och anordnade en lekpark, för det är ju en sån simpel sak som faktiskt kan finnas. Och min lilla grabb Algot, ja, han var inte sen att sätta sig i gungarna där och gunga runt. Nej, det blir ju, den ska vi också utveckla i år, och vi bygger ut vippen ännu mera. Den blir dubbelt så stor, och sen lär det väl bli några typer av konserter också innan. Ja, för att locka annat folk. Ja. Det ska hända så mycket som möjligt på. Och sen har vi de bästa fansen också som vi hjälper till också. Så det blir liksom en stämning helt enkelt. Mm. Ja. Mm. Ni som klubb, hur mycket hjälper ni era fans, era supporterklubb i det här? Liksom kanske främst ekonomiskt då, att ha råd att göra de här tifona som ni har och alla de här bitarna, eller är de självförsörjande i sig? Nej, det är ju, vi hjälpte dem lite grann, och förarna hjälpte ju också att samla in pengar till dem, och i år har vi tänkt att vi skulle hjälpa till ännu mer, men vi marknadsför dem också på våra sociala medier, som vi är otroligt duktiga på och syns mycket. Så det är klart, vi har en extrem spridning på liksom, att hjälpa alla liksom. Det är klart, ja, men de betyder väldigt mycket, och det syns liksom, när de kör sina tifona och bengaler, så blir det ju, ja, det blir en helt annan stämning. Berätta lite, du nämnde lite kort det, vad som händer på arenan. Ni bygger ut vippen bland annat, vi har sett bilder på det här att vippen ska byggas ut. Jag vet att du hade en vision, jag pratade, det var också när jag träffade dig, jag tror under slutspelet,
När jag analyserade vad som kunde förändras på er arena, för ni har ju en av Sveriges fräschaste arenor, men ni har lite problem kan jag tycka där vid depån, att ni har en genomgång där med publiken, att man kan gå emellan hela tiden, mellan varje hit. Men du hade en idé där också, hur långt fram har du kommit den idén? Jag håller på för fullt och planerar på vilket sätt vi ska göra det. Mm. Sen om det blir klart nu eller i sommar eller till nästa år, det vet jag inte riktigt, men vi tar en sak i taget och bygger på helt enkelt. Mm. Ja, häftigt. Säger man någonting mer du vill flika in om arenan i sig eller det ekonomiska, eller ska jag trycka på nästa fråga? Nej, men jag tycker det är ändå ganska intressant, och jag vet, du och jag, Anders, pratar ganska mycket om de här ämnena generellt sett, som vi har berört nu. Ekonomi, hur lockar dit ny publik, hur får man in mer betalande personer och så vidare. Och vi har ju under alla fall 2017 också då använt Smederna mycket som ett exempel. Där vi har imponerats över satsningen och vi har varit positiva till att man tänker nytt, precis som ni pratar om. Jag sitter mest bara och lyssnar och instämmer just nu, men det hit måste komma. Förr i podden så har vi jämfört mot hur Masarna var i början på 2000-talet. Och det var lite samma tänk då. Man tog det till en ny nivå. Man gav mer happenings för publiken och sådana saker. Och det är det här vi har eftersökt. Och äntligen är det en klubb som anammar det och ser direkt att det ger resultat. Och det om något tycker jag är fantastiskt kul. Och jag bara hoppas att övriga Speedos Sverige hänger på och också hitta sina vägar. Man kan inte bara göra copy-paste, utan måste ju ändå gå sin egen unika väg. Men att se det här som, precis som Håkan säger, att kring arrangemang och sånt ger så mycket tillbaka. Ja. Det tycker jag är fantastiskt. Det är jättekul att höra att du satsas ännu mer på det till nästa år, eller till det här året också. Men om vi blickar då till vad som hände 2018, så har du självmant då, som vi pratade om tidigare, valt att tagit en annan roll i laget, och du har anställt en ny ordförande. Vem är han? Ja, det är väl inte jag som har anställt honom direkt. Det är ju klubben själva som har röstat fram honom, eftersom det är fortfarande ideellt. Så blev han vald till ordförande på årsmötet. Men jag är svårt att tänka mig att du inte haft ett finger med i spelet här. Alltså du tror så alltså. Nej men det är väl klart att... nej men jag tyckte att jag hade gjort mitt som ordförande. Och jag är väl inte egentligen... Ordförande är ingen jag vill vara. Jag liksom är den som arbetar egentligen och dra fram grejer. Mattias Stjernström är ju en otrolig person och karismatisk som inte jag är. Han är också otroligt driven. Vi har ju ganska samma visioner om allting. Liksom. Han har väl startat också från grunden och drivit upp, men han har ju lite mera företag än vad jag har. Han leder. Han leder ganska stort kan man säga. Så nej, men det är en otrolig inspiration att få en sån person liksom i själva teamet då. Så det kommer bli extremt bra. Hur ska han hinna med det här om han har fler än 8 företag? Nej, men han har ju valt att kliva av som vd för sin koncern helt enkelt. Och ska göra han ska lägga ganska mycket tid på Smederna, plus att han håller på med ett annat projekt då, som han vill göra liksom, helt enkelt. Ja, spännande. Är han från orten? Han är från Eskilstuna. Mer lokal touch i Eskilstuna alltså. Jajamensan. Ja, din roll då 2018, var hamnar du? Ja, jag är sportchef helt enkelt. Eller sportchef, jag är klubbchef. Så för mig är det liksom ingen större skillnad mot att jag kliver av som ordförande och inte sitter i styrelsen. Jag kommer ju göra i princip nästan samma saker fortfarande liksom. Hjälpa till med sponsring och hjälpa till att få ordning på ekonomi och bana och alltihopa då.
med hjälp av en massa med folk då. Mm. Ja, i övrigt i klubben, hur ser det ut? Jag kan tänka mig att det är lättare att få med sig till exempel flaggvakter och barnpersonal efter ett sånt år som ni har haft. Men är ni samma goa stumme i laget 2018 som ni var ändå 2017? Ja, det kommer det vara helt enkelt. Mm. Jag tror att det är nästan... Ja. Det kommer vara mycket bättre från början helt enkelt. Sen får vi se vad som händer mot slutet av säsongen. Men vi kommer ju gå in med samma som vi avslutar säsongen helt enkelt. Mm, mm. Ja, intressant. Jag tänkte att vi skulle byta lite ämne nu, Håkan. Och sluta prata smederna i stort kanske. Men vi ska prata lite taktik och lite värvningar och lite sådana här saker. Och en värvning som... vart väldigt, väldigt omtalad och som jag har varit sugen på att fråga dig om i ett halvår nu, och nu får jag äntligen chansen, så jag kommer ställa den rakt ut. Det vart mycket skriverier om när ni valde att värva Alexander Vojentin till Smederna. Berätta själv din uppfattning om det här. Det finns tydligen en oskriven regel, eller hur det nu är. Jag är inte så insatt i det här. Nej, men egentligen... Vi har ju egentligen bestämt på möte att, och det här handlar egentligen om ekonomiska skäl, liksom att vi ska inte buda över på varandras förare, så är man intresserad av någon annan förare så ska man höra av sig till det här laget helt enkelt. Mm. Och det handlar egentligen bara om ekonomi för att man ska bjuda över varandra och att vi ska försöka få ner förarersättningarna helt enkelt. Och det gäller svenska förare eller? Nej, det gäller alla förare. Alla förare, okej. Okay. Mm. Ja. Det var väl egentligen där vi kom överens om på det här mötet. Och sen som var någon gång. Och innan det hände, innan det mötet, så hade ju Jimmy Jansson ganska bra kontakt med familjen Vojentin då. Och Alexander var ju helt enkelt inte nöjd att han inte fick chansen riktigt och att han tyckte de satsade mer på Filip Hjelmland. Så efter det här mötet så... det var bestämt det där, så ringde jag Micke Wirbrand och sa att vi är intresserade av Alexander Vojentin liksom. Han sa ju rakt upp ner, nej, du får inte ta honom liksom. Nej, men det var liksom inte där vi bestämde. Vi bestämde liksom att det handlade om ekonomi, vi skulle höra av oss till varandra liksom. Och nu är det inte så att vi har någon bättre möjlighet liksom att du kommer för svensk bilway så vill vi liksom att Sveriges bästa junior inte ska sitta på bänken och inte få köra elitserien, och det var ju liksom det som skulle hända egentligen om inte Alexander har kört mycket bättre nu på vårsäsongen egentligen. Så ja, lite så var det helt enkelt. Förstår du Vetlanda främst då, eller kritikerna i det här, i frustrationen som ändå kom? Ja, men det är väl klart att man blir frustrerad när man blir av med förare. Det förstår jag helt enkelt, men nu valde ju Alexander själv att han kände sig inte nöjd att vara där. Och det handlar ju absolut inte om ekonomi eller någonting sånt. Det var ju att han fick möjlighet att köra för oss då. Och löftet och där löftet att köra elitserien helt enkelt. Och det som han inte fick i Vetlanda. Och det kommer han få göra i Eskilstuna? Ja, han är ju i startsjuan så är han med helt enkelt. Men... kan ju vem som helst lista ut om han räknar snitt. Jo, vi måste ställa frågan. Men om vi tänker så här, men kritikerna som har varit väldigt på det, framförallt givetvis Vetlanda folk, du snackar också om oskrivna regler om att, som du säger här, det gäller alla förare, men också att det är vissa delar i det här som gäller kanske ännu hårdare vad gäller svenska förare och kanske framförallt svenska juniorer. Finns det några sådana regler också eller överenskommelser om svenska juniorer specifikt? Eller är det... Vi har inte diskuterat juniorer överhuvudtaget. Det enda vi diskuterar är att vi ska liksom kontakta varandra för att vi inte ska bjuda över varandra, för att vi ska driva upp lönerna helt enkelt. Ja. För vi hade ju med oss för ett par veckor sedan här Micke Kråka Karlsson, som förvisso stått utanför hela den här storyn, som att han var Dacke när det skedde. Men
Han ska ju representera Vetlanda nu och har ju klätt i sig Vetlanda-kostymen. Och har ju ändå en viss åsikt i ämnet givetvis, men han var ganska försiktig med att uttala sig. Men han sa en intressant kommentar. Jag vet inte om den har hört det avsnittet själv. Nej. Men han uttryckte dels att han inte vill uttala sig just i specifika fallet. Men han var inte så förvånad, för det var lite typiskt Smeden att göra den typen av värvningar, sa han. Ja, det vet jag inte riktigt vad man syftar på då heller, överhuvudtaget. Nej. Det är ju bara värva två förare i år. Mm. Ja, han fick en dubbelsmäll här, om man nu ska se till honom personligen. Han var först av med Fredrik Lindgren från Dackarna, och sen så var en team då som är hans nya lag. Ja, jag vet inte om det ligger någonting bakom där, eller om det kan vara någonting sånt, men... Ja, men samtidigt så måste vi väl ändå tycka att det här är ju lite, det är lite kul att det finns lite intriger. Hur kul vore det om alla var kompisar med alla? Nej, men det är väl klart att jag förstår att de blir besvikna om de blir av med förare, men att för svensk speedway liksom att ha Sveriges bästa junior sitta på bänken, det är ju katastrof, skulle jag vilja säga. Ja. Ja, om vi går vidare och kikar lite på nästa puck som jag har i alla fall, och det har lite med det här att göra. Inför säsongen 2018 så valde man att stänga ligan för att få någon form av ekonomisk stabilitet i det här. Hur ser du på det? Ja, det är ju inte, alltså egentligen var det mitt förslag från början, men det här handlar ju mer om sportsliga förutsättningar. Det handlar ju inte om ekonomi för min del. För det vi råkar ut för 2016 då, när Västervik inte kunde bestämma sig om de skulle gå upp eller inte, så i sportsliga, då hamnar vi en månad efter att få värva förare, och det är ju inte sportsligt rätt liksom. Men hade vi haft en allsvenska där, att den där laget som vann allsvenskan skulle gå upp, och det var inga problem överhuvudtaget, då hade vi aldrig satt den här regeln. Ja. Men det är liksom mer sportsligt att det laget som hamnar sist ska inte få vänta en månad eller en och en halv på att det ska tas beslut. Liksom. Då hamnar man efter på... Ja. Och nu är det stängt. Ja, det är ju stängt neråt men inte uppåt. Nej. Och när du säger det är inte stängt uppåt, tror du att det kommer ske några förändringar på de här tre åren det är stängt neråt? Nej, men det vet man ju aldrig. Det kan ju vara något lag som får in bra personer i organisationen och driver upp det, så driver mycket publik. Ja, men det är klart de ska åka elitserien då. Men de sista, ja, hur många åren det är nu, det är väl 10 år nästan, så är det egentligen bara... Ja, det är ju Smederna och det är Rosbyggarna har ju tackat nej en gång, har de också gjort. Och Västervik har ju tackat nej. Och, ja, de flesta lagen har ju tackat nej i allsvenskan för att gå upp liksom, lite senare. Då blir det ju fel. Ja. Vad tror du händer? Nu är vi extremt långt fram, men vi har 3 år på oss nu, när vi lovade i alla fall minst de här lagen som kommer köra 2018 i elitserien. Tror du att det här är någonting som kommer fortsätta, eller kommer man... det är en jävla svår fråga, jag vet. Hur kommer speedwayen se ut i framtiden? Det är lite dit jag vill komma. Nej, men det gäller ju att... Nej, men vi måste ju hjälpas åt allihopa liksom, och få det. Det är lite där vi har börjat med de här allsvenska lagarna som jag har skjutit till. För att vi måste få en bättre allsvenska och att flera svenska förare ska få chansen att åka allsvenskan. Det är ju där de ska lära sig att köra och bli bra så de kan ta plats i elitserien. Och jag tycker det har varit för mycket diskussion om svenska förare liksom, som de åker reserver i allsvenskan och blir skittjuriga för att de inte får en plats i elitserien. Det är ju för mig helt obegripligt. Ja. Det finns saker. Det finns saker att anamma här just det här med att man har valt att skapa de här två lagen då, som allsvenska lagen. Hur kostsamt är det för en elitserieklubb
som redan kanske har lite halvknackligt ekonomiskt att vara med och göra den här satsningen? Nej, egentligen är det inte. Alltså, vi tog ett val att vi valde bort Division 1. Mm. Som vi inte tyckte gav någonting, för det var liksom problem att få förare och allting, och det är ingen som vill åka Division 1. Så vi la egentligen de 100-150 000 som man lägger på Division 1 per säsong på de här elitserielagen, och sen slog vi ihop dem i en klumpsumma och gjorde ett allsens lag. Så egentligen är det är ingen skillnad i kostnad för elitserielagen, men vi bygger för Svensk Speedo istället. Mm. Ja, och hur, om vi säger att vi bygger för Svensk Speedo, vad får man osökt att tänka på knatteverksamheten, som är en otroligt viktig del och som känns som att den har glömt bort framförallt i vissa klubbar väldigt, väldigt mycket de senaste åren. Vad gör smederna där för att få igång knatteverksamheten än hetare? Ja, men det kommer ju bli ännu bättre i år. Vi hade ju en otroligt bra när jag var med förra gången, från 2012 och 2013 och 2014. Och sen var det ju problem med ekonomin då. Men nu har vi börjat driva igång det igen då. Så vi kommer ju ta ytterligare steg och ha Sveriges bästa speedwayskola. Inte i år då, men nästa år då. Vi kommer lägga extremt mycket pengar på vår knatteverksamhet. Mm, vad kul att höra. Det där är någonting som värmer mig i hjärtat i alla fall. Jag vet ju att det finns andra klubbar som också är väldigt, väldigt duktiga på det. Och det finns andra klubbar som är mindre bra på det. Men jag tror ju ändå att det är dit vi måste komma. Och med de orden som du säger där, Håkan, att ni ska bli den bästa klubben. Det måste spåra andra klubbar som är bra idag att fortsätta utvecklas. Ja, men målet är ju, mitt mål är att bli bäst på allt, helt enkelt. Är det inte det, André? Ödmjuk kille. Ja, men det är ju så. Jag ser ju målen liksom. Mm. Vi har ju tagit oss, vi är störst på Facebook bland speedwayklubbarna. Nu är vi svenska mästare också. Och vi ska bygga ut våran bana och se till att den blir den bästa banan. Mm. Och publikmässigt så är vi ju... ja, jag vet inte om Rospeggarna eller vi är första, men Rospeggarna har gjort ett otroligt jobb med Micke då i spetsen. Men vi tittar, hjälper åt. Micke och jag pratar ganska mycket om och hjälper varandra med olika saker. Det känns som att ni tänker ganska lika i mycket. Ja, vi tänker väldigt mycket och bollar idéer och kommer med idéer till varandra. Vi har samma vision, helt enkelt. Mm, ja. Jag tycker det är häftigt att höra. Jag får nästan så här, eller jag får till och med lite rysningar över kroppen, att det finns den här entusiasmen för svensk speedway. Det känns som att den har saknats större delen av 2000-talet, när Rickardsson valde att lägga släpskon på hyllan. Det känns som att då gick lite luften ur i hela speedway sporten, men fasen, tänk om det här är starten på någonting nytt. Det är lite så dit jag tänker. Vi har er visionärer i Micke och du, Håkan, som kanske har gått i bräschen, men ja, fan, få med er de andra klubbarna nu. Ja, det är ju samma med Indianerna som har gjort en ny start nu, Peter, där, som också är. Jag pratar ganska mycket och har bra idéer och hjälps åt. Och tydligen är Simon där och gör underverk, eller vad man ska säga. Mm. De har ju någonting på gång och det ser otroligt intressant ut. Och jag längtar att få analysera 2018 års säsong, för att jag tror att de kan göra en riktigt bra resa. Men de är liksom just nu i alla fall lillebror till smederna i det här tänket, men jag tror att de kan komma upp och bli en tvilling med er. Ja, det vet vi inte. Oss kommer vi inte fattat. Nej, men det är väl klart att jag värnar ju mycket för svensk bidrag. Jag vill att det ska gå bra för alla klubbar. Mm. Det är ju klart att man ska hjälpas åt så mycket som möjligt. Mm. Ja.
Men det du säger här, jag får inte en syl i värdet idag, jag bara sitter och lyssnar. Anders, jag har aldrig varit med om du är så här aktiv någon gång. Men det är skitbra, det är jättekul och så. Men du sa här, division 1 försvinner för en kvart sedan och sådär. Jag suger på den sen dess. Vad har vi för serier under elitserien och allsvenskan? Nej, men division 1 finns ju kvar, men det är ju elitserieklubbarna var ju tvungna att ha ett division 1-lag förut. Mm. Ja, men nu kommer inte alla elitserieklubbar ha det. Men vissa elitserieklubbar kommer ha det. Jag vet inte exakt vilka som kommer ha det. Men till 2017 var det väl Elit B som försvann, bara slogs ihop med Division 1. Och Klas gjorde som där. Ja. Hur är det med 250 nu? Är det en serie på gång där? Eller var ligger man där? Det kommer också vara en serie. Det kommer vara en serie. Mm. Mm. Så den är liksom 250 det man har... Förutom att ni har gjort en norralliansen och en söderalliansen så är det 250 som du kommer att satsas på. Vi kommer att ha 250 lag. Mm. Ja, det är ju fantastiskt roligt. Har förarna egna cyklar i 250 nu för tiden? Eller är det klubbarna som står och cyklar på 250? Eller hur jobbar ni där? Nej, men där har ju både Svemo och ESS hjälpt till med klubbarna och med motorer och sånt. Så i princip alla klubbar har ju 2 cyklar. Okej. Okay. Mm. Som du kan låna ut då. Ja. För det var någonting för förra året. Men har det varit ytterligare en sån giveaway då, så kallade från Svemo och ESS under till 2018 att ni har fått en cykel nej, till? Det är samma historia som tidigare. Mm. Men det är ju en del 250 förare har ju egna cyklar så att säga. Mm. Ja, just det. Precis. Just det. Mm. Ja, mycket händer och mycket stort på spel och det känns ju som att 2018 blir bara mer och mer intressant. Jag vet inte om det är för att man längtar, för att det har tagit så långt. Nu liksom är vi på gång, vi börjar närma oss våren här. Men ja, jag skulle vilja säga att 2018 och med det här tänket och med dem vi har haft med hittills, Simon, i podden så har det ju varit 3 idelt positiva människor. Ja, men så är det ju definitivt. Och det enda jag saknar hittills det är väl att alla 3 är ganska överens med både dina och mina åsikter i alla ämnen vi tar upp. Så det saknar lite diskussioner, men... Ja, och där dog Simon. Ja, där dog han. Ja. Ja, han kanske loggar in snart igen. Jag försvann, jag är tillbaka. Ja. Du får inte springa med sladden i datorn, Simon. För det är inte trådlöst när du kör med sladden. Men jag var sugen på kaffe. Nej, men vi ska låta Håkan snart återgå till sitt. Han har ju mycket att göra och det är ju som sagt avslutningen i skidorna här nu. Men en sista fråga då, Håkan. Vilken är Smederna, om vi ser er som klubb, eran största utmaning 2018? Det var ju en svår fråga faktiskt. Ja, den är tuff. Det vet jag faktiskt inte. Mm. Det känns inte som vi har någon stor utmaning direkt. Ska jag ge dig en? Det är väl ingenting att vi satsar ju på att ta ett SM-guld igen då. Utmaningen, det är svårt. Det går inte att slå förra säsongen. Det är ju en helt omöjlighet. Liksom, när vi, för det första visste vi inte om vi fick köra elitserien. Och sen med det ekonomiska problemet som vi hade när jag tog över och vänt allting till en extremt positiv känsla. Så vet jag inte vad nästa utmaning ska vara. Vi tänker lika, för att på mitt körschema så hade jag skrivit inom parentes trumfa 2017. Det såg jag som en av största utmaningen och du är inne på samma sak. Den kanske är helt omöjlig. Ja, men den är helt omöjlig med det. Alltså, nu är vi ju i princip tippade som att vinna med det här laget som vi har. Mm. Men det gäller ju framförallt att göra liksom ett bättre arrangemang. Mm. Det är klart, jag hann inte med allt jag ville göra förra året. Nu har jag fått lite mer tid och försöka styra upp ännu mer. Så vi kommer ta ytterligare ett steg som klubb helt enkelt. Sen hoppas jag att laget, eller vill att laget ska leverera som det är tänkt. Mm.
Ja. Otroligt häftigt och kul att göra den här typen av intervjuer med dig, Håkan. Du har varit med några gånger förut i podden, men jag känner väl att den här var mer öppensinnad och hjärtad än vad, tidigare. Häftigt att du kan vara så pass transparent och ge oss insyn i jobbet som ordförande slash sportchef som du numera. Ja, Simon, du får en sista chans, en sista fråga. Annars så tänker jag be herr Ringqvist att gå och lägga sig, för han har viktiga uppdrag imorgon för att vi ska kunna se skidorna. Ser du skidor på arbetstid, Anders? Pass. Nej, men absolut. Jag skulle bara, vem, om du fick, nu är det ett lag, men vem tror du i Smedna 2018 kommer göra största... största snittökningen, alltså prestationsökningen, alltså ta största klivet 2018? Ja, alltså jag skulle egentligen tippa på Jepsen Jensen faktiskt. Men jag tror att Pontus kommer ta ytterligare ett kliv och hamna bland liksom topp tre snart i Sverige, alltså. Så är det. Ja, han har, där har ni ju hittat någonting som är verkligen, verkligen en framtida man för landslag och även för de individuella stora serierna. Han gjorde stora intryck på mig under slutspelet. Ja, nej, men han har verkligen tagit ett steg till och vi vill att han ska ta ytterligare ett steg då. Och bli den och sen har vi indela SM på hemmaplan också. Så vi har liksom ganska bra uppställning där. Stämmer. Både med Lindgren och Aspgren och Vointin då, som får ny hemmaplan nu och ska försvara sitt ISM-guld. När du får chansen nu rakt ut, när är SM? Marknadsför det fritt. Det är det är i sommar. 3-4 augusti är det. 3-4 augusti. Ja, jag vet att det är ganska mycket där i augusti. Men ni kör fortfarande samma koncept som SM alltid har varit, eller alltid var? Ja, precis. Det är ju JSM på fredagen och sen är det USM klockan 11 tror jag. Sen är det stora SM 16 på lördag. Ja, då är det samma schema som förra året. För det borde vi veta sen. Ja, det schemat kunde vi i huvudet. Ja, men då hade du ju kunnat dra i det, så slipper jag tänka. Jo, men jag visste att det var det i år. Jo, men jag visste att det var i år. Nej, men det är väldigt mycket i augusti där. Det är ju friidrotts-EM som är i Berlin som jag ska ner på. Sen har vi friidrotts-SM i Eskilstuna också direkt efter. Sen är det fullt med fotboll och det finns att göra. Det finns att göra, men det är väl härligt att det finns att göra. För hur kul hade det här varit om vi hade lutat oss tillbaka och bara tyckt att vi har tillräckligt, vi behöver inte göra mer. Då hade inte Smederna funnits. Nej, men målet är att vi ska ta Smederna till nästa nivå. Ett steg till nu. Vi kommer följa dig, Håkan, och dina kompanjoners arbete. Men från mig och från Simon, extremt stort tack för att du tog dig tid från ditt hotellrum i Falun och vara med här i podden. Det får vara de sista orden. Sköt om dig, jag lovar, vi kommer ses i sommar, jag kommer besöka er arena flera gånger, jag har ju bara 10 mil till er. Fram tills dess, ha det så bra. Ja. Tack för att jag fick vara med. Det var jätteroligt. Ja, men det var kul. Mer som vanligt, det var jäkligt. Ni är välkomna till Eskilstuna. Ja. Alla är välkomna till Eskilstuna. Ja. Tack så mycket. Visa vad man kan göra. Ja. Härligt. Stort tack och ha det så bra. Ja, ha det bra. Hej. Hej.
Du lyssnar på Metanol, en Speedway-podd i samarbete med Kickpunch.se, en av de skarpaste illustratörerna och designerna på marknaden. Speedwaynyheter.se, Skandinaviens ledande nyhetssida för Speedway. NordicBet, spelbolaget med det bästa oddsen på nationell och internationell Speedway. Stalllyktan, en av de mest anrika pubbarna i hjärtat av Örebro.